Hej och välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Jag har längtat hela dagen efter att göra inspelningen. Det har varit så många andra saker som har liksom, ja, som har behövt ske i en viss ordning. Så det är skönt att sitta så här nu. Om en timme börjar kvällens stilla mässa, så jag ska hinna till kyrkan sen. Så det blir perfekt. Då hinner jag göra den här inspelningen. Sätta den på uppladdning. Till YouTube. Och så åka iväg. Fåglarna hör man. Näsan blir lite rinnig. Vi närmar oss slutet här nu på ett år med Gud. Och sommaren, den har börjat redan. Och jag hoppas att den fortsätter så här. Jag tänkte på det nu när jag satte mig ner precis. Jag mår bra av ljus och sol. Jag hoppas verkligen att det blir en sån här sommar med mycket sol och värme. Och inte bara det, utan jag hoppas att det fortsätter så att det inte här är allt för mycket knott och mygg och sådant. För det är så tråkigt när man känner att man inte, när man inte kan vara ute för att man var helt söndertuggad. Så jag hoppas att det blir en sån här ljuvlig sommar som också hålls, där insekterna håller sig borta. Skulle jag verkligen uppskatta. Några dagar kvar som sagt. Med ett år med Gud. Vi närmar oss pingsten och helig ande. Och jag har pratat här i ett år med Gud och undrat. Jag undrar liksom vad, nu är ju Gud liksom gjort ett plats så här varenda dag under ett helt år. Jag tänker på hur det började. Jag pratade med en vän idag. Min vän i Kanada. Vi pratade varje vecka. Och jag sa till honom att, ja men, tänk så här, 2008. 10 år sedan. Då började jag liksom mina konversationer, mina samtal med Gud. En gång i veckan på fredagarna så hade jag liksom möte med Gud, kan man säga. En gång i veckan, jag var helt knast nu när jag tänker på det. En gång i veckan. Och då var det ändå så att, oh ja men idag hinner jag inte, vi ses nästa vecka Gud. Så en gång i veckan, högst. Så satte jag mig med papper och penna. Jag hade ett anteckningsblock och så skrev jag liksom mina samtal med Gud. Den heter För Guds skull. Det är den allra första bok som jag skrev så. Som egentligen om man så har ett kristet innehåll. Och som jag då också publicerade själv. Och sålde till mina kunder eller klienter eller vänner eller nu. Då var de det. Då var de kunder och klienter. Nu är de vänner. Och så tänker jag att det finns inte, det går inte en dag då inte jag samtalar med Gud. Jag föredrar om jag helst kan vara hela dagen i samtal med Gud. Tänker man, hur kan man vara det? Jo, men jag tillbringar väldigt mycket tid själv. Och allt, i allt som jag känner att jag gör, allt det vi kallar arbete av olika slag, både i hemmet men också med att skriva, göra YouTube-klipp och liknande, allt faktiskt har ett och samma centrum och fokus, det vill säga Gud. Så det är inte en gång i veckan, en timme eller två, utan det är alltid nu. 7 dagar i veckan, året om.
jag ber när jag kör bil. Och idag så, eftersom min andra bok, så här ser den ut. Jag är jättestolt. Det går att trycka det mesta själv, så här ser den ut. Den är jättefin. Med ordet du gav mig berättar jag om kärleken. Den första är ju ömhetsbevis, som också är en utställning. Där den bygger på teckningar. Så nu denna, nummer två. Det känns så härligt, jag är så stolt och så glad. 10 år har jag faktiskt varit på och publicerat på egen hand. Mina egna böcker, men också antologierna i Hillman Voice Sweden. Härligt när man inte ställer någonting emellan. Så igår så trycktes de allra första exemplaren. Och idag så plockade jag fram cykeln. Jag har inte cyklat på, jag vet att det är evigheters evighet. Nu något år sedan, några år sedan kanske. Och då cyklade jag in till byn för att helt enkelt posta den första boken till en vän som behöver Gud just nu. Som inte har den tron som jag har. Men som behöver den kärleken som bara finns hos Gud. Och det kändes så underbart fint. Att den kärlek jag känner och har för henne som vän. Och att hennes villighet att ta emot den kärlek som hon vet finns mellan mig och Gud. Att ta emot den till sig själv på något sätt. Det är så fint på något sätt. Vilket också fick mig till att, nej men nu ska jag ta fram cykeln. Jag vet att hon älskar cykeln. Jag ska ta fram cykeln. Så jag ska cykla in till byn. För min kropp behöver nu långsamt få lov att återhämta sig efter många år som den har varit helt i kollaps kan man säga nästan. Så nu ska den få lov att lugnt också, precis som allt annat, börja återhämta sig. Och då är det, finns det inget bättre än att cykla nu en sån här vacker dag. Så det blev så fint. Jag börjar cykla igen. Cykla in, kan skicka den nya boken på posten till min vän så att hon förhoppningsvis har den imorgon och kan ha den över helgen och läsa. På så vis så blir det liksom kärlek som bara strömmar på alla håll och kanter. Jag känner mig så glad. Jag var så glad efter samtalet med min vän i Kanada också, därför att vi pratade om just det här med att skriva. Ja. Ville uppmuntra honom till att skriva. Så vi behöver läsa också hans ord och männen och deras röster och deras funderingar om relationer och kärlek och så. Det känns gott. Och när jag då cyklade hem då mellan alla villorna där, så kom jag på mig själv och be. Kommer av sig själv. Herre förbarmar det över mig, eller oss. Kristus förbarmar det över oss. Herre förbarmar det över oss. Jag försöker liksom slänga ut bönorna, känns det som, i trädgårdarna. Jag tänker, de behöver det. De jobbar och sliter för att ha råd med dessa 3, 4, 5, 6, 7, 8 miljoner kronors villor. De behöver mina bönor, tänker jag. Och när jag då cyklade hem och kom liksom upp på vägen på landet igen då, och rapsfälten som där är och doften av sirenerna från gamla trädgårdar som jag cyklade förbi och ljudet av bladen från gamla björkar som rasslas och bara tänkte jag, jag fick lust att skriva lite om det här, tänkte jag. Och så slog det mig. Här, du är lustig du Gud. Du för mig alltid så där över utan att jag märker av det. Så inser jag, ja, det är det han vill att jag gör nu. Det är dags att börja blogga igen. Jag började blogga 2007. Ja,
i samband med att jag skilde mig och lämnade den där byn där borta som jag nu cyklade till och villan och all den trygghet som fanns där, de underbara grannarna och allt. Då började jag blogga, Själaglad-bloggen, om det här nya liksom. Att börja ett nytt liv med Gud i centrum. En gång i veckan. Och nu är det hela tiden. Så tänkte jag, vad fint. Så idag har jag skrivit det första blogginlägget. Livet på landet. Så vi får väl se. Det är väl det han vill nu då. Visa. Hur kan ett liv tillsammans med Gud se ut? Där jag inte samtalar en gång i veckan utan mer eller mindre hela tiden är. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Det heter något så fint på latin, men där man arbetar, alltså be och arbeta. Då när man, ja, så att när jag cyklar så ber jag, när jag kör bil så ber jag. Och att den stora glädjen som jag kände idag nu, för helt plötsligt så har jag fått en torktumlare här. Det har jag inte haft på alla de år jag har bott här. Så helt plötsligt så, nu kan jag tvätta alla duntäcken och dunkudden. In med tvättboll, eller vad heter det, tennisbollen där. Så de är så puffiga och fina och luktar gott i hela hemmet av tvättmedel. Från ett år med Gud så blev det. Det som började med för Guds skull, den här lilla bok som inte längre finns att köpa. Så har det lett fram till nya böcker. Så. Den går att beställa. Enbok.se kan man gå in, så kan man bara mejla mig. Så kan man beställa den här sötningen. Eller ömhetsbevis, den går att beställa. Skicka dem gärna. Så kan jag hugga tänderna i nummer 3. Den ligger i datorn. Och då slog det mig något roligt. Vi har som mål att den tredje ska vara klar till apostladagen. Den ska redigeras och tryckas bara. Men jag har som mål att den ska vara klar till apostladagen. Så det är drygt 1,5 månad. Och det slog mig nu för att stå apostlagärningarna. Det är det vi ska läsa. Apostel är ju lärjunge. Mm. Så är livet med Gud. Man har alltid någonting att göra. Man är allt annat än sysslolös. Apostlagärningarna kapitel 1, vers 12-14 lyder så här. Då återvände de till Jerusalem från det berg som kallas Olivgårdsberget och som ligger bara en sabbatsväg från staden. Och när de kom dit gick de upp till det rum i övervåningen där de höll till. Petrus, Johannes, Jakob och Andreas, Filippos och Thomas, Bartolomeus och Matteus, Jakob, Alfaios son, Simon, Zeloten, Judas, Jakobs son. Alla dessa höll ihop under ständig bön tillsammans med några kvinnor, Maria, Jesu mor och hans bröder. Så lyder Herrens ord. Här berättar Paulus om vad händer efter att de har sett Jesus stiga upp till himmelen. Jo. Då återvänder de till Jerusalem. De har varit på berget som kallas Olivgårdsberget. Och då ligger det en sabbatsväg från staden. När jag läste det så tänkte jag, undra vad det innebär. En sabbatsväg. Alltså hur lång tid, hur långt bort är det? Är sabbaten en dag då? Jag vet inte. Sabbats.
sabbatsväg. Det ligger en sabbatsväg från staden. Jag ska fråga prästen idag. Och när de kom dit upp så gick de till det rum i övervåningen där de höll till. Och så får vi namnen på alla lärjungarna. De som jag sen inte, jag kommer aldrig ihåg alla deras namn. Så vi vet att de är där tillsammans med några kvinnor, vilket är säkert då, till exempel Maria från Magdala, kanske Salome, den andra Maria som där finns någon som heter, Johanna är där en som nämns, och som man läser i de olika texter så får man vissa namn på kvinnorna. De står ibland på vissa ställen. Och så Maria, Jesu mor och hans bröder. Där sitter de och väntar under bön. Och jag tänker att det är precis det handlar om, att mellan himmelsfärden och pingsten, när heliga ande utgjuts, så är det en väntetid. Det är liksom, ja men okej, ungefär som när någon ska åka bort. Ja men innan den är framme, jag har en vän som åkte till Rwanda idag till exempel. Jag var med på en fantastisk internationell konferens om mänskliga rättigheter och ja, jag kommer inte ihåg vad det heter, upprättande eller någonting, fängelse, någonting sånt. Något stort är det i alla fall. Och från det att hon reser härifrån till att hon är i Rwanda, det tar ju en tid. Och innan hon kan liksom skicka ett meddelande tillbaka då till mig, så tar det ytterligare en tid. Och jag tänker att det är samma sak här. Jesus, jag ska först resa hem, jag har ingen aning om hur lång tid det tar. Jag vet inte hur lång tid himmelsfärden tar. Och sen när han har kommit hem, ja, så ska han ju hinna sätta sig där kanske. Och sen så ska han då kunna sända ut. Och hur lång tid tar det att sända ut anden därifrån där han befinner sig? Ingen aning heller. Vet inte. Vi vet bara att vi ska få ta emot den. Men vad är min uppgift då? Ja, men jag tänker det är att befinna mig i det övre rummet. Att vaka och be. Att vara uppmärksam på och lyssna, tänker jag. Att invänta tålmodigt och se. Utan att forcera någonting. Utan bara, ja men, låta det komma. Låta helig ande komma. Göra plats för det. Vänta på det. Jag tillhör de människor som är väldigt så kroppslig. Och när jag gör någonting, om jag... Ja, men det finns liksom ingen mening om jag bara sitter och skriver till exempel. Och så kommer det aldrig ut. Det finns ingen mening med att jag sitter och gör de här videoklippen om jag inte lägger upp dem på YouTube. Det är ju helt meningslöst ju. För mig själv bara. Även om det gynnar mig själv på många sätt. Under alla de här sändningarna som jag har gjort. Så har jag medans jag har pratat. Kommit på saker som jag aldrig hade liksom gjort. Kommit på annars. Jag har satt ord på saker som har liksom kommit i själva sändningen. Utsändningen är. Så har på något vis Gud också hela tiden funnits med. Och till exempel nu då att ja, men nu väntar på helig ande ivrigt, känner jag, precis som jag säger igår här i gårdagens avsnitt som jag gör tillsammans med prästen Bert Löndahl. Att någonstans så
längtar jag nu efter att helige ande ska stanna kvar i mig. Om ni undrar vad jag menar med att stanna kvar, så titta heller på avsnittet igår så förstår ni säkert. Men då gör jag sådana här fysiska saker också liksom, utan att tänka på det. Och det var så roligt för vi städade på gården här i helgen. Då hade jag en gammal IKEA-lykta, en sån svart som var ful och tradig. Jag bara kände, nu när saker ska kastas. Alltså den är faktiskt jätteanskrämlig. Jag brukar inte kasta saker som är hela, men jag bara kände, ta den och mutta den. Men det roliga var att när jag ställde den till skräpet, så någon av alla grabbarna och männen där, någon har tagit den och ställt den åt sidan och inte slängt den. De, till och med tror jag faktiskt hängde den på en sån platta när man ska lägga plattor. Så tänkte jag, det var ju så märkligt. Jag ställde bland skräpet och så ställde de ändå undan den. Ja, ja, då ska jag väl ha den, tänkte jag. Och så var jag då någon dag senare, för jag skulle åka bort och handla läkare till de nya, heter det, pallkragarna som jag har satt upp så att jag kan få lite mer egna grönsaker. När jag står och ska betala där så ser jag en något som liknade min ljus, sån här ljusstake lykta. Fast det var inte det, men det såg ut lite som en ljuslykta. Och så har de gjort något sånt roligt arrangemang i det och jag bara tänkte, det såg ut som en liten fågelbur. Så tänkte jag, jag kanske kan göra så med mig. Så nu har jag gjort det om min lilla ljuslykta. Så att det såg ut som en liten fågelbur som helige ande kan få lov att landa i. Det blev jättefint. Och det är ett sätt att på något vis också påminna mig själv om att liksom dörren står öppen också i väntan på att den ska kunna komma. Och jag har satt in en sån kul snirklig, jag hade ingen trollhassel, men jag hittade bland skräp där bak, bland pinnarna jag själv har klippt, hittade jag en fin som var liksom lite snirklig. Ja, men om fåglar ska komma måste de ju någonstans att sitta. Och så la jag en liten fjäder i den och så, liksom, så att den ska känna sig välkommen, helikande. Den brukar avporträtteras som en vit duva. Jag tänkte, ja men kom till mig här. Och jag lovar inte stänga dörren för dig, utan du kan få flyga in och ut. Men här är en plats. Och så, det låter kanske jättelöjligt och superfånigt, men det spelar ingen roll för det gör jag. Sådan är jag. Men då är det på något vis att verkligen också visa Gud. Ja, men jag väntar på att han ska komma. Jag har gjort, han har till och med fått en egen liten fågelhus. Som jag har tvättat rent och gjort fin och ja, så att det ska vara välkomnande. Så att befinna sig där i övervåningen, så som lärjungarna och Moder Maria gör och kvinnorna och bröderna gör. Men det är att på att ta emot Jesus personligen, tänker jag. Var och en kommer ju ta emot Jesus på olika sätt. Johannes kommer att ta emot helige ande och senare skriva uppenbarelseboken till exempel. Vi vet inte när Maria, som har varit full av nåd, tar hon också emot helige ande en gång till, och vad gör hon sen? Ja, hon är förmodligen ett stöd i församlingen. Ganska troligt är hon. Det är ju liksom Jesu mor och Guds mor, kan man säga. Så troligtvis så är hon verksam i församlingen där. Och har, ja, jag skulle gissa att hon säkert har en ledande roll där. Det skulle vara konstigt om hon inte hade det. Hon har levt nära Guds egen son i 33 år. Hon har ammat honom, bytt blöja på honom, matat honom, fött honom, burit honom i magen. Det är ju märkligt om inte hon hade en mycket speciell roll. Kanske är det det som vi ser när vi går in i den romersk-katolska kyrkan till exempel. Att när vi går in i kyrkan, som egentligen då också ska vara Maria, kyrkan är Maria.
men där är en speciell plats i den romersk-katolska kyrkan, det tycker jag om. Där det ofta står en väldigt stor Maria-staty. Så att man kan liksom be till modern. En del kristna tycker att det är avgudadyrkan. Jag förstår inte riktigt logiken i det. Det är Guds mor. Och med tanke på vad som sägs, liksom, välsignad är du mer än andra kvinnor och ja, allt det här, så vore det konstigt om vi inte hyllade Moder Maria och inte också kunde faktiskt lägga våra böner i hennes händer och be henne bedja för oss och allt möjligt. Så där har hon liksom en egen liten plats. Och kanske är det precis så det var också där i församlingen, kanske i Jerusalem, att hon hade sin plats i den församlingen. De måste ju ha haft 1000 frågor till henne. Hur gick det till när du blev gravid? Måste ju alla kvinnorna ha frågat. Hur gick det till? Hur var det att bära Jesus i din mage? Hur var det att amma honom? När visste du att det var Guds son? När förstod du att han skulle dö för oss? Alltså, triljoner frågor måste församlingen ha haft. Och tänk om vi hade fått ta del av hennes ord. Kanske finns det någonstans. Kanske finns de texterna någonstans som vi inte har funnit än. Jag vet att det finns en massa gnostiska texter också. Sådana som kallas för Marias evangelium och som handlar både om Maria Magdalena och ja, det finns en massa andra sån texter, men det är svårt att veta vad som är. Det är svårt att göra urskiljningen, så jag känner att det för andra har gjort åt mig. Och så tar jag del av det som är här i Bibeln. Men då tänker jag att en av de sakerna som jag känner att jag vill vara med och bidra med. Det fanns en tid då kvinnor inte publicerades. Det är inte bara, handlar inte bara om att det inte finns texter i Bibeln, utan rakt igenom historien så har kvinnor skrivit under pseudonym om mansnamn på olika sätt, därför att annars hade de inte blivit publicerade. Så det är ingen nyhet. Det finns överallt över hela världen. Och det, jag tror säkerligen att det finns en viss urskiljning i det fortfarande, att det publicerar, jag vet inte. Men på något vis så är det i alla fall för mig, ger det bränsle till att, ja men nu finns det inte kvinnornas röster i Bibeln. Och det finns inte jättemycket av kvinnor, kristna genom tiden. Och där finns det heliga Birgitta och det finns många av helgonen och ökenmödrarna. Det finns, men i proportion till männens röster så är ju det en liten hög ungefär jämfört med den stora högen. Men istället för att jag ska gnälla om det som jag ändå inte kan göra något åt, så kan jag liksom fylla på den andra högen istället. Så bara, okay, men här kommer en bok till som handlar om att vara kvinna och kristen och lärjunge. För då känner jag att jag är. Och här kommer en bok till och så snart har jag tur så till apostladagen så kommer bok nummer 3. Och så bara fyller jag på oss efterhand. Och så kommer ett år med Gud, YouTube-klipp. Och så finns det en blogg och så finns det en podcast. Så använder jag de möjligheter som det finns. Så på något vis så känner jag att jag har stannat kvar i det övre rummet. Jag har inte gått ut ur det. Jag vill gärna vara där hela tiden.
Och att arbeta till exempel att skriva eller att sända och göra ett år med Gud, det är för mig arbete och bön. Det kräver, det låter så konstigt för många vet jag, men det kräver ingen ansträngning alls överhuvudtaget. Utan det är en sån djup tillit till Gud att jag bara sätter mig. Och så har jag inte en massa prestation heller att jag ska förmedla någonting och vara på ett speciellt sätt. Utan det som finns i mitt hjärta och mina tankar och min kropp. Och som bubblar upp när jag läser ordet. Ja, men det är det jag delar. Jag försöker inte lära någon någonting. Jag har ingenting att lära. Jag kan bara berätta om mitt eget liv tillsammans med Gud, med Jesus och Helige. Jag kan bara berätta, både berätta om den obegripliga kärleken och helandet och läkandet. Men jag kan också berätta om lidandet och det svåra och sorgen och smärtan. Jag kan också berätta om liksom min barndomshistoria och jag kan berätta om nyhet som sker i livet på landet. Och jag kan göra det i alla dessa olika format. På något vis därför att jag är kvar i det övre rummet. Och därifrån så kan jag också få ut saker. Och stannar jag kvar där så är jag på något vis hela tiden också inställd på något vis. På att ta emot helig ande och Gud och lyssna och vara närvarande. Och jag märker att när jag är iväg in i stan för länge. En timme så vill jag vara hem. Därför att jag finner väldigt lite glädje och tillfredsställelse och mening där faktiskt. Och det kommer från en som älskar att gå på Ikea och som människor brukade fråga, kan inte du följa med på Ikea för du kan med den och vrå på Ikea och vad saker och ting heter. Så samtidigt som nu ömhetsbevis, min första konstutställning, teckning, jag vet inte, konst, ja det är det väl en sorts konst, den går mot sitt slut och ett år med Gud går mot sitt slut. Så istället så är det dags att börja blogga, så är det dags att bara se till att publicera allt det material som har blivit skrivet och ritat under de här åren då min kropp har varit i så sjuk. Jag har varit sjuk helt enkelt. Min kropp har varit sjuk. Så nu är det dags att sända ut det arbetet. Och vara öppen för helig ande. Att komma med den ork och den kraft och den vägledning som berättar. Ja, men nästa steg är det här, Marie. Okej. Okay. Ja, men då gör jag det då. Då bloggar jag. Om det är det du vill så gör jag det. Vad vill jag blogga om? Är livet på landet och livet efter döden, tänkte jag säga. Men efter allt det som har varit. Okej, okay, då gör jag det. Så får vi se. Det började som sagt med samtal med Gud en gång i veckan. En fredag. Och den första publicerade boken. Och idag så ser det ut så här. Det är rätt fascinerande. Det är spännande att låta sig ledas. För det innebär att man inte vet. Jag har bara tillit till att Gud samtidigt timmar jag att göra någonting som jag inte redan kan på något sätt. Att jag nu måste gå en kurs i en utbildning flera år. Utan ja, men, han vet att jag ritar och skriver och tecknar och allt det där. Ja, men så, använd det då. Så, dags att gå upp stilla mässa. Tack för att du har varit med. Hoppas vi ses imorgon nu de sista dagarna också. Och så öppna hjärtat för helig ande. Och beställ gärna böcker där. Det har varit jättefint. Jag är jättetacksam om de kan komma ut. Det är ju bara roligt. Ha det bra. Tack och hej.